Global Components är ett högteknologiskt avancerat företag inom formsprutning och plastindustri och vi anser oss vara ledande inom den industrin. Vi erbjuder våra kunder kompletta lösningar på avancerade plastapplikationer. Så har vi även en väldigt avancerad produktion där vi idag driver tekniken till det yttersta för att vara effektiva och kostnadseffektiva. Vi har ett 40-tal ABB-robotar i vår produktionslina idag. Den första roboten kom i början på 90-talet. För det har vi utvecklats med ABB. Så fort vi ska ha en sexaxlig robot, då faller valet naturligt på ABB. Vi trivs med dem. Ja, vi ser att vi behöver bli mer konkurrenskraftiga och de manuella statiska jobben vi hade tidigare ville vi plocka bort för att förbättra ergonomin för operatörerna och även kvalitetssäkra ett steg längre. Och då valde vi att dra automationen ett steg till. Varför vi går på automation också, det är för att repeterbarheten är mycket bättre än ABB-roboten i den mänskliga handpåläggningen, vilket gör att det blir mycket mer exakt och kvaliteten höjs i och med det. Vi har en robot som plockar tyger från ett magasin, stoppar in dem i formsprutan så de blir översprutade med plast. I den processen får vi ett överskott av tyg och då plockar vi ut detaljerna och lämnas över till ytterligare en hanteringsrobot som placerar dem i en fixtur som går in till en laserskärutrustning som renskär detaljerna. Därifrån plockas resterna av tygerna och kasseras. De riktiga bitarna lämnas vidare till nästa robot som har hand om ett omvik där vi viker in kanterna på detaljen och svetsar på baksidan för att få en snygg kant. När det är gjort så flyttas detaljerna över till nästa robot som klipsar detaljerna och placerar dem på en konvejorsystem som går ut till operatörerna där detaljen slutmonteras i en förpackning. För att få en bättre ergonomi och bättre utrymme att arbeta på är arbetsplatsen placerad en bit ifrån maskinen. Totalt så har vi 5 stycken robotar i cellen. Den största är en 6700, sen har vi 2 stycken 4600 och en 2600 plus en laserrobot. Vi är nöjda med de robotarna vi har, de är driftsäkra och lätta att jobba med. Vi har dessutom ett fantastiskt verktyg i Robot Studio där vi kan simulera hela upplägget med den cellen offline för att göra ändringar och trimningar. Föregående generation på A/B-stolpar, när det blir generationsbyte så blir det en ytterligare teknik inlagd i den här stolpen med montering. Och då var det naturligt att kontakta Plamex för att bygga den här utrustningen. Vi har ett bra samarbete med dem sedan tidigare. Genom att stoppa in de här extra 3 robotarna så har vi kunnat använda befintlig bemanning för att göra slutmonteringen vid cellen och få en färdig detalj. Ja, Yumi-cellen den har ett flöde på det sättet med att vi börjar med att köra in en pall med detaljer som vi har producerat in-house. Den här behöver monteras då med gnisselsäkrad tejp så att inte detaljen gnisslar när det väl kommer in på plats. Detta jobbet utförs av en operatör som tillsammans arbetar med en Yumi-robot. Roboten kommer att hämta tejp med sina 2 armar ifrån en rulle som kasar fram och stannar vid brytningen på tejpen. Roboten placerar efter det tejp på båda sidor och stryker längs med så att vi är säkra på att tejpen är helt emot detaljen och att det inte är några luftbubblor. Och sedan trycker roboten till undersidan för att få den så tät och så slät som möjligt. När Yumi-roboten har gjort sitt arbete så släpper den bakom på detaljen och operatör tar då och monterar ett handtag och en liten fjäder innan det får packas in i nästa låda. Denna lådan tar vi sedan ut till maskin i produktion där B-stolpen kommer ut och då ska height adjuster som vi då precis har pratat om monteras. Och de 2 tillsammans gör då en fullt fungerande B-stolpe. Sen vi har installerat Yumi-roboten så har vi märkt inte nog med att vi har en större kapacitet. Vi har dessutom förhindrat förslitningsskador på operatörens fingerspetsar eftersom att de har behövt att dra sina fingrar längs med den här tejpen för att få den att
vara helt slät och utan luftbubblor. Det sköter Yumi-roboten idag. Så vi har ju sparat in operatörens fingerspetsar och tagit bort ett moment för operatören att jobba med. I slutändan ger det en jämnare och en snabbare process. Under 8 timmar innan Yumi-installationen så fick vi manuellt fram 330 bitar ungefär. Efter installationen av Yumi-roboten så kommer vi upp hela vägen till 1043 per 8 timmar. Min erfarenhet av ABB är att det är en väldigt väl fungerande partner att jobba tillsammans med. I grund och botten en bra produkt, bra människor att jobba tillsammans med. Stabila, står för vad man lovar och som vi säger till våra kunder att ABBs robotar är en av de största leverantörer av robotar och i vår värld så är det kanske den som har den bästa prestandan. Vi jobbar dagligen med ständiga förbättringar och även i nya projekt. Framöver så kommer vi inte att sänka automationsgraden utan snarare höja automationsgraden som är vårt mål. Det är applikationerna som bestämmer vilken robottyp vi tar. Hamnar vi på en 6-axlis så blir det automatiskt ABB-robot och vi ser ju ett fortsatt samarbete med ABB.